Mag ikke velge bana. No. Ikke man kommentaren, men... Men gun game will find now. Bigger guns. Så man kallar allt gun game bara. Brugga guns. Gun, knife and grenade game. Grenade game, det är svagt. Freaking bomb. Plant a bomb in here. Shoot the terrorists. Iron, ja. All kind of shit. Oh, awesome. Det är en bana som du stammas väl, men det är gunker, ja. Hopp det skifta. Det har vi vunnit. Är friendly fire? Ja, friendly fire. Spelgång får inte mer. Alright. No got FPS. You're a terrorist. Oh crap. Whoa! Oh, what's up, Nick? Vad lägger du? Är det live? Laggar du? Är det live säger jag. Spirit och laggar. Come on! No! Oops! Quit late då Dash. Jag vet inte. I felt like an ass. That sucks. No, so I'm back in the game. To knife fight. Kände det vi. Jag älskar det. Du hatar mig. Wow, det här jävla. Jag ska inte knockdowna den. Jag kommer downa den. Wow. Tänk något lunch jag kan få vara fram. Men quit han som är framme för med mindre kills nu. Hur är det nu? Oh shit. Så är det något little. Ja, det är det little. Han är shotgun. Det vill inte toucha. Det kräver bara snyggt skott. Jag hatar det. Kör Junkra, jag vapen fram och James en gång för en day. Let's do this. Damn it, I could take with kills like the night. Det här, jag träffar Junkra andra skotten. Oh shit! Att han för det? Det är ju real. Ja, det var sist jag. Att han för Junkra. Oh shit! Det satt ju mig där. Jag var där. Det åker en sniper! Oh ja. Nej. Nej, jag skulle knife han! Jag tar med knife han, men jag skulle skjuta här. Fuck you. Shotgun är bara verkligen spännande. Det var en människa som vapen skulle vara gott tatt vi. Oh, nice. Tjej dockan. Jamage. Full force. Fucking shotgun tjej layer. Det tar också han allt Jesus. Jag vet inte. Står jag inte här? Yes, för Glock kill. Glock power! Pistol.
Sorry bro, måste ligga just good thing. Okej. Ja, det är kött. Ja, hallå Bra. bra. Sen för så är det. Shit. Vi spelar gun game till level ändligen stå pro attack på. Det är gay. Du kan inte kill det här. Ja, gott nog. Men det är ju gay. Alltså är främst på nu om What the hell kan hända här? Det är bara pistols läntans. Det är chill. Pistols är bäst. Pistol är bäst. Men hur jag magnar det. Golden knife. Rätt. Ja. Don't kill him. Mine! Nice. Nice. Yeah, check for us där. Bara stash. Shit. Nej, det suckar bara hej shotgun, right? Onkan. Vi vet inte full nu. Det gick så seriöst. All right.